Yes, då har vi Zenar Amen som satte ditt två mål. Vi börjar med att ställa frågan till dig. Berätta lite kort och gott om dina två mål. Mina två mål. Första, vi har en fin spel av Renja som tar sig ner till kortlinjen och sätter in den till mig. Jag touchar in den i mål. Jättefint mål. Bra assist. Andra, även det assist från Renja. Springer i djupet, han sätter perfekt boll. Det är bara att göra mitt jobb. Chip över målvakten. Den satt också. Riktigt fint. Just det, du är en av de nya spelarna i Nevros tröjan. Berätta lite hur det känns. Känns riktigt bra. Det känns riktigt bra. Vi har något bra på gång. Vi vill vinna serien. Tycker vi gör det bra. Vi vinner matchen idag också. Vi visar att vi hör hemma lite högre upp. Så det känns riktigt bra. Just det, du pratar om att ni vill gå upp. Hur ser liksom... Hur mår truppen? Vad är liksom din känsla av det hela? Truppen mår bra. Det gäller bara att vi fortsätter. Vi fortsätter på det här spåret och jag ser inga problem om vi fortsätter så här. Vi vill bara kriga på. Inga konstigheter. Du har ju varit borta nu ett bra tag och du debuterar idag i Nevros-tröjan. Och det blir också två mål på det. Berätta helhetsmässigt känslan på det. Fantastiskt. Jag åkte på en skada en vecka innan seriestart. Har varit borta, missade 4-5 matcher tror jag. Tillbaka idag. Var lite osäker om hur mycket jag skulle spela, men fick chansen. Och gjorde två mål. Fick bra hjälp av våra spelare. Så det känns riktigt bra. Jätteskönt att vara tillbaka. Bästa, grattis. Tack.